vad är syftet med den här filmen? Att hon ska inse att... Jag genomgår just nu en emotionell kris. Jag har kommit ihåg vad jag ska säga. Här blottar jag mig för dig i... Det största förtroende. I största för... Vad sa du? I största förtroende. Ja. Vi tar från början, tror jag. Lite i samma klass som att pippa sin... Jag kan det. Det är Olle som ser fel ut. Vi får betalt för det här.